Hej på tripp. Ja, nu ska vi köra Lip Twisted Challenge här, tänkte vi faktiskt. Och då kommer vi använda två stycken sådana här. Mm. Det är så va att det är jag och Lennart som tävlar mot varandra. Hur många meningar har vi? Ni har fem meningar var, som ni ska säga med den här i munnen då. Mm. Ja, då tycker jag att du får börja. Han nej, men han är lekledare, han får bestämma. Förlåt mig, sitter jag och bestämmer. Ja. Jag har mandat. Ja då. Du ska börja, du ska säga. Då så tycker jag att Hanna ska få höra första meningen. Ska jag gissa? Ska jag ha de här? Du ska ha den först. Och jag ska alla för öronen och nynna. Just det. Jag hör ingenting. Jag hör massa dånar bara här. Okej? Okej, vi är färdiga. Hingst. Ja, hingst. En häst alltså, hingst. Eller pingst. Ja, pingst. Hange. I Halland. Hange. Pingst. Hange. Pingt hunger. Pingt. Pingt hunger. Kommer. Pingt kommer. Efter påsk. Ja! Pingt kommer efter påsk. Ja! Bra, Lennart. Härligt. Jättebra. Alltså, Nu ska vi se. Då får du hålla på dina ögon, Hanna. Okej. Okej. Andy. Gandhi. Andy. Ja. Parkeringen. Bandy på parkeringen. Är kul. Är kul. Ja. Bandy på parkeringen är kul. Ja. Det är sjukt ont där. Det är Jakob i leket. Jag hör inte vad du säger. Gnida runt på öronen. Okej. Är det klart? Ja, det är klart. Bananer i pyjamas. Bananer i pyjamas är trevligt att ha. Ja, bananer i pyjamas. Vad gör du? På TV. Aha. Är bra. Ja. Bananer i pyjamas på TV är bra. Mm. Ja, det var väldigt snabbt här. Okej. Okay. Anna, håll för öronen. Ja, den är bra. Det är ganska lätt. Ja, här. Jag har en högel i höet. Jag har en fågel i huvudet. Ja. Ja, faktiskt. Det var ganska lätt ju. Ja, det är ja. Tydligt där. Det är min tur. Ja. Okej, vi är klara. Hyssa. Kissa. Hyssa. Kissa. Hissa. Hyssa. Kissa. Kissa. Hissa. Missa. Hyssa. Hissa. Hyssa. Gissa. Gissa. Nej. Hyssa. Är roligt. Är roligt. Är roligt. Hitta. Nej. Hyssa. Hitta. Pizza. Ja! Pizza. Är roligt. Är godis. Är roligt. Pizza är... Ägg. Godis. Är godis. Ägg. Pizza. Ägg. Är. Ägg. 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 Är, säger du. Ja, just det. Ja, faktiskt. Pizza är. Ja. Pizza är. Ja. Aha. Pizza är. Ja. Och. Gott. Ägg. Pizza är gott. Ägg. Ägg. Nej. Ägg. Med. Ja. Ja, pizza är gott med. Ripa. Ris på. Ripa. Pizza är gott med iris på. Nej. Kapri. Inte kapri. Vad sa du? Vad är det som ska vara på pizzan som är gott? Hej. Godis. Godis. Go. Ha.
på. Ja! Pizza är gott men godis på. Ja! Ja! Ja, jättebra! Ja, bra! Okej. Gitarren. Gitarren. Luktar. Luktar. Pannkaksölar. Sört ord. Pannkak. Pannkaka. Pannkaka. Pannkaksölar. Pullar. Ja! Pannkaksölar. Okej, bra! Jättebra! Gitarren luktar. Pannkaksbullar. Ja! Hej och välkommen till Youngsters Challenge. Hej och välkomna ska ni vara. Det är challenge. Lennart Rolf Arne. Ja, nu ska jag. Kommer den bra här. Okej. Är du med? Wow. Det är färdigt. En gång till. Kanske. Jaha. Youngsters. Huh. Häst. Huh. Buss. Youngsters buss. Huh, ja. Buss. Huschen. Bussen. Ja. Youngsters buss. Ha. Har parkerat. Har. Har. Får. Har. Youngsters buss. Kör. Har. Hår. Han har hår. Youngsters buss. Har. Nej. Youngsters buss. Hör. Kör. Hör. Får. Nej. Kör. Ja. Nej. Hör. Youngsters buss. Hör. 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 Det kan inte höra. Youngsters buss. Hör. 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 Parkerar. Hur? I. Hör. Irland. Hör. Youngsters buss parkerar. Hör. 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 Får parkera. Hör. Har parkerat. Hör. Alla bilar. Alla bilar får parkera. Har. Ja, det här kanske inte grejer då. Youngsters buss. Hör! Jag inte får. Står! Ja! Youngsters buss står. Hör! Parkerad. Höjd. Vid. Hörlan! Youngsters buss står parkerad vid. Hörlan! Hyrladan. Kyrkan. Youngsters buss står parkerad vid. Ladan. Nej. Ladan. Det är omöjligt. Vi får så här tips från coachen. Ja, du kan få. Gå ut. Ladan. Det är ellådan. Nej. Ellådan, ja. Här kommer ett litet tips. Ja. Lådan. Rutan. Yeah! Youngsters buss står parkerad vid hellådan. Nej, jag kan inte. Vid? Brevlådan. Ja! Det är taskigt att ta sådana ord. Okej. Okej. Vad ska vi ta nu? Jag är inte riktigt färdig än. Dagarna och kvällen. Då lever jag. Brössel i brassebro. Jag kan inte koncentrera mig nu. Brassebro. Okej. La la la. Ja må han leva. Ja må han leva. Okej. Altastor. Altastor. Altarstol. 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 Altarstol.
I gangsterhuset. I gangsterhuset. Ja, ja. Altastol, Östland. Altastol. Altastol. Stor. Stor. Mm. Altastol. Asterix. Han en stor utesten. Bauta. Altastol. Ölklan. Dansklan. Hushåll. Sen hushåll. Ölklan. Bautastor. Ölklan i gangstershuset. Bautastor i gangstershuset. Nej. Bautastor. Ölklan i gangstershuset. Bussen. Bautastor. Bautastor. Ölklan. Öl. En skjuteröl. En skjuteröl. En starka öl. Det gör du. Åh, oh, 1-0. Fotbollsplan. Ja, ja. Ja. Fotbollsplan i Jangsersbussar. Agastör. Agastör. Jag vet att det är Bautastor. Ölklan. Urklan. Nej. Aj, aj, aj. Ah, sorry. Ah, okej. Okay. Okej. Bautastor. Bautastor. Ölklan. Ser det? Det borde du sätta det väl. Fotbollsplan. Fotboll. Ser det igen? Ölklan. Autastor. Bautastor. Alltså det går alltid tillbaka till Autastor. Okej, kom igen. Ölklan. Ulk. Fot. Fot. Klan. Törshus. Plan. Plan. Hörklan. Ull. Ull. Nej. Hurtigall. Okay. Jag vet inte jag klarar det. Hurtigallsplan. Fotbollsplan. Ja, så tar du ett hurt. Bollplan. Ja. Allt är ölklan i gangsterhuset. Vad är det som bollplan? Plan är bara... Ja. I gangsterhuset. Ja. Mina final ord är... Underbart jobbat. Mm. 2 tummar upp. 4. 4. 3. Hejdå. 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 Hej hej.